När du gör en förenklad kalkyl i SoCalc Web så ser baskostnaden lite annorlunda ut. Vi saknar ju de andra flikarna som finns i standardversionen. Och det som skiljer det är att du här är tvungen att under detaljer välja att skriva in de här olika baskostnaderna. Så de måste du ange på något sätt. Eller om du vet att du har en tidigare kalkyl som du vill så att säga jobba vidare med och göra en variant av. Då kan du alltså välja här att ladda in information från någon annan kalkyl. Så klickar jag på kretsdistribution syd. Då laddar den in de siffrorna som finns då för respektive ruta. Så jag kan välja tillbaka det jag hade och få de siffrorna och välja spara. Då har du de baskostnaderna här som ligger till grund för den övriga kalkylen.